Jag heter David Winter och jag tänkte tala lite om 10 Guds bud. Alla vegan. Det är lite speciellt område. Därför att 10 Guds bud är det enda i Bibeln som Gud själv har skrivit. Jag tror jag ska sätta mig ner här i barnens gunga. Där. 10 Guds bud, ja. Där har vi dem, tror jag. Där finns de. Första budet är ju: du ska inga andra gudar hava jämte mig. Och alla vegan så blir det ju att man inte ska ha någon annan avgud vid sidan av Gud. Till exempel kött. Kött är en avgud. Det ska vi inte ha. Men nu är det så här att det är inte förbjudet att äta kött. Det är ju bara så att det kan bli en avgud. Vi kan ha många avgudar i vårt liv. Typ droger. Min fru kan bli en avgud. Maten kan bli en avgud. Alkohol. Ja, allt möjligt kan bli en avgud i vårt liv. Om då kött har blivit en avgud i ditt liv, så kan det vara bra att avstå från det. Vi ska inte ha några gudar jämför vid sidan av Gud. Det börjar regna här, tror jag. Vad säger Gud om vad det jag säger? Vi får se vad som händer. Jo. Om du då känner så här att det är någonting som reser sig upp inom dig nu och du blir jättearg liksom. Jag ska visst få äta kött. Kött. Det är ditt kött som vill ha kött. Så är det. Kanske är någon liten demon du har där inne. Köttätande demon. Driv ut den då. Du har fått auktoritet. Hur som helst, nu går vi till andra budet. För annars kan vi stanna vid det här budet länge. Egentligen behövs bara det här budet. Eller största budet. Du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, av all din själ, av all din kraft och hela ditt förstånd. Man kan klara sig på det budet. Och sin nästa som sig själv. Därför att om du följer det här budet till punkt och pricka, ja, då uppfyller du alla de andra buden. Men jag fortsätter med andra budet som är: du ska inte göra någon bild eller någon beläte. Och det är lite spännande bud, för det är katolikerna, de har tagit bort det här budet. Det skulle ju inte funka med alla ikoner och bilder som de har om de skulle ha kvar det här budet. De tog bort det helt enkelt. Det stod faktiskt i katolika encyklopedia att de tog bort det. Och delade sista budet 2 delar istället, så det skulle bli 10. Men vi har det kvar. Du ska inte göra någon bild. Ja, en avbild, vad kan det vara? Ja, det kan vara Gud som kan bli en avbild. Om du gör det en egen Gud, det vill säga en Gud som inte stämmer överens med den riktiga guden, då har du gjort det en avgudabild. Till exempel en Gud som säger att du ska äta kött. Du ska äta kött. Så säger inte Gud. Gud säger att du får äta kött. Det är inte synd att äta kött. Men det är ditt kött som vill äta kött. Vi går vidare till nästa bud. Det tredje budet. Ska vi se här. Du ska inte missbruka Herren i Guds namn. Ja, det är ju att missbruka Guds namn om du påstår att Gud har sagt att du ska äta kött. I Guds perfekta vilja, den rådde i gård. Och där i första Moseboken 1:29 så står det vad människan ska äta. Ja, nu kom solen fram. Härligt. Det står att människan ska äta frukt och grönt. Frukt och grönt.
Så missbrukar inte Herrens namn och säger att han har sagt att du ska äta kött. Att du får äta kött. Det är inte synd att äta kött. Men det är ditt kött som vill ha kött. Ska vi se. Budet. Tänk på sabbatsdagen så att du helgar den. Ja, hur relaterar vi det här till vegan då? Jo, din mage behöver vila emellanåt. Det är inte så nyttigt att äta kött faktiskt. Det är bra att avstå. Det är nämligen så här att vegetarianer lever 7 år längre än köttätare. Vad beror det på? Jo, kött är inte så nyttigt. Den vanligaste dödsorsaken i västvärlden, det kommer en bil här. Den vanligaste dödsorsaken i västvärlden är hjärt- och kärlsjukdom. Och det får man av att man äter för mycket kött, bland annat. Så det är bra att vila magen. Så tänk på vilodagen. Vila det kött. Kan vila hela livet från det. Då ska vi ta nästa bud, det 5:e budet. Du ska hedra din fader och din moder. Nu ska vi se vad det står här i den här. Hedra din far och din mor. Så att du får leva länge i det land som Herren Gud ger. Ja. Hur hedrar man sina föräldrar? Ja, man till exempel ger dem av sitt överflöd. Du har dina fattiga föräldrar som sitter där hemma, så ge dem av ditt överflöd. För det är faktiskt mycket billigare att leva som vegan än som köttätare. Vad kostar ett kilo kött? Och jämför det med vad ett kilo morötter kostar. Eller vad kostar hamburgare jämfört med ett kilo potatis? Så då får du pengar över. Nu kanske dina föräldrar tillhör det så kallade köttberget. Så de har en mycket bättre ekonomi än vad du har. Jätteproppenorven brukar man kalla dem för också. Men om du har det så bra, då kan pengarna som blir över till att gynna fattiga istället. Och på så sätt så hedrar du dina föräldrar. Då blir de stolta över dig. Då hedrar du dem. Okej, vi går till det 6:e budet. Du ska icke mörda. Och mord, det är vad som sker på våra slakterier. Dagens industriella slakteriproduktion, den är inte alls sån som Gud hade tänkt sig. Utan man torterar och sågar ihjäl djuren. Du ska inte mörda djur helt enkelt. Och med det försöker jag säga att det är inte synd att äta kött enligt Bibeln. Men det är ditt kött som vill ha kött. 7:e budet. Det här kan ju bli lite spännande. Hur ska vi relatera det här? 7:e budet, alla vegan. Du ska inte begå äktenskapsbrott. Jo, det 7:e budet, det är ju ett sakramental. Äktenskapet är ju ett sakrament. Det är något heligt. Och det är den heliga siffran. Så som jag ser det, så när man äter vegan, då tränar man ju på att avstå från sitt kött. Om man avstår från köttet, då tränar man att följa Gud istället. Och då tränar man alltså på att inte begå äktenskapsbrott. Det är det 7:e budet. Men det är alltså inte synd att äta kött, men det är onödigt. Det är inte synd, men det är ditt kött som vill ha kött och det är ditt kött som vill begå äktenskapsbrott. 8:e budet. Du ska icke stjäla. Hur kan vi relatera det här till veganism? Jo, jordens resurser är ju begränsade. Och det står skrivet att den som förstör jorden ska jag förstöra, säger Herren. Så att om du menar allvar med att vara miljövän, då ska du inte äta kött. För köttätare, de kräver 15 gånger mer av jordens resurser än vad veganer gör. Det vill säga att du skulle kunna försörja en befolkning som var 15 gånger större om alla åt växter istället för kött. Så köttätande är faktiskt en stor miljöförstörare och dessutom så skulle du kunna försörja mycket större befolkning. Så att du stjäl, kan man säga, från jordens resurser äter kött. Nu är det ju inte synd, alltså. Det är inte brottsligt, det är inte kriminellt att äta kött, men det är ditt kött som vill ha kött.
kött. 8:e budet. Du ska inte bära falskt vittnesbörd mot din nästa. Det 9:e budet, menar jag. Du ska inte bära falskt vittnesbörd mot din nästa. Det finns en lögn som cirkulerar. Som kommer från köttindustrin. Som köpte upp hela bokförlag och gav ut skolböcker till skolbarnen. Och de här skolböckerna stod det att man måste dricka mjölk, kalcium i kroppen. Och man måste äta kött för att få protein. Det här är lögn. Du får inte mera kalcium av att dricka mjölk. Kalciumet i mjölk, det är väldigt svårt för kroppen att ta upp. Och dessutom så är det så att protein, det finns det i växter också. Det finns i broccoli, potatis och bröd och bönor och kikärtor. Det finns gott om protein. Tillräckligt protein för att mycket väl försörja dig och din kropp med protein. Så att du ska inte bära falskt vittnesbörd. Man behöver inte äta kött för att få protein. Man behöver inte dricka mjölk för att få kalcium. 10:e budet. Du ska inte ha begär. Begäret i människan, det är det som föder synden. Och då tränar du ju på att styra dina begär. Så det är väldigt nyttigt att inte äta kött. Så avslutningsvis ska jag säga att det är inte synd att äta kött enligt Guds bud. Men det är inte Guds perfekta vilja. Men det är tillåtet att äta kött. Men det som vill ha kött, så tukta ditt kött. Avstå gärna från köttet. Tack för ordet.